Jag tänkte att den där stora fläkten fungerar alldeles så bra. Men det var ju inte så häftigt att ha den hängandes i lite ståltråd. Så nu har jag ritat upp ett fäste. Inte speciellt avancerat. Men säkert funktionellt. De här hålen här är ju snäppfästen för. Det var ju egentligen inte en CPU-fläkt, men jag tänkte använda dem när de ändå fanns. Och sen så ska vi haka på den på ovansidan. Och printen. Och jag har redan startat den. Det får bli den här nya bruna färgen jag provar. Den har jag nog inte sett fast. Den är väldigt mörk. Jag gjorde några klossar. De är väldigt tjusiga. Men i alla fall, den här ska vi snäppa på mitt fäste sen. Snäpp, så fläkten. Lite nice med gummifäng också. Inte för att printen inte vibrerar ändå, men först tänkte att vi kunde göra några fjompiga små fästen här, men vad fan. Vi gör ett riktigt fäste. Lite overkill kanske. Men vi får se hur det blir när det är klart. Säkert mätt någonting fel så att det inte passar, så får jag göra om det. Det är man ju van vid. Jag vill passa på att filma lite till när det är en sån här stor bit. Här har vi gjort mina 15% infill. Nu håller vi på för det. Första laget blir ju det är meningen. Sen efter 2-3 lager så rättar det till sig på nästa. Digga den här bruna färgen. Nu går det inte att se att det är brunt tack vare den här blåa LED-lamporna. Men det är brunt. Kanske kan se den här bara. Ser du något eller? Nej, det var rätt mörkt. Jag ska visa den sen. Om det är klar. Får jag hoppas att den passar. Ja, nu är det någon halvtimme kvar kanske. Det var inte så mycket att filma under printen med den här enkla biten. Men i alla fall så passade det perfekt. Jag hade smält i den i de här hålen. Den hänger på listen. Tycker inte jag har tagit till det här uttaget tillräckligt. Det är precis att det snuddar skruven. Inte mycket att säga om den. Det var ju världens enklaste del. Men det, den här fläkten, den blåser ju jättemycket. Jag är så besviken på min andra lösning. Som var så mäckig och pillig. Men man får göra det som funkar. Den här är väldigt lätt att hänga bort nu. Jag vill. Jag vet inte vad jag ska hänga. Den är ju lätt att hänga på. Och det är klart, den rör ju inte sig så. Om man är ända här ute till vänster och ända ute till höger så kylen är ju inte så bra heller givetvis. Så går vi på. Den är inte lösningen på alla problem. Men jag gjorde väldigt mycket på de prints jag har gjort. Ja. Men det var i alla fall kul att rita upp och göra någonting eget. Lite något. Nu ska vi se om vi kan printa något roligt. Säg så länge. Hej.